Det är dags för den slutliga finalen här. Mellan Buklin och Mikael Tullston. Våra deltagare, jag vet att ni hör mig. Nu är det så här, nu finns det 6 stycken bädd. Nu gäller det att spara på kulorna. Vi har lottat här i min lilla hjärna. Snurrar runt en liten stund. Först ut är Buklin!